Välkomna att fira högmässa idag på den helige Mikaels dag. Dagens tema är änglarna. Och vi säger ett särskilt välkommen till våra gäster ifrån Mellerud som är på besök här idag. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag så följer vi första årgångens textläsningar och de finns på sidan 1592 i psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt som går till Skut, Svenska kyrkan i utlandet, och vi kommer få höra lite mer om det under pålysningarna sedan. Kollekten kan swishas eller läggas i en korg vid utgången efter mässans slut. I mässan firar vi nattvard och vi tillämpar intiktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sedan själv doppa det i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Och då lägger du din ena hand på din axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Då får vi lyssna till klockringningen.
Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Vi har samlats för att be och för att lovsjunga tillsammans med Guds änglar. För det är Guds änglars dag idag. Gud omger oss med sina änglar. Änglar som kämpar med oss mot det som är ont och det som är svårt i världen. Vi får stämma in i änglarnas glädje över Guds närvaro i vår värld. Det är sannerligen Guds änglars dag idag. Vi ber vår bön om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig i Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Kristus är mitt ibland oss. I hans namn vill vi be. Himlarnas Gud, som sänder dina heliga änglar till vår hjälp mot ondskans alla makter, ger oss glädje och uthållighet i den goda kampen. I Jesu namn. Amen. Och vi ska läsa dagens gammaltestamentliga text ifrån profeten Daniel. Och den texten handlar om ett skede ungefär 500 år före vår tideräkning under den babyloniska fångenskapen.
Hebreen Daniel har uttytt skriften på väggen hos kung Nebukadnessars gästabud. Och detta leder då till att han upphöjs till rikets högsta ämbeten. Och när kung Nebukadnessar efterträds utav den nye kungen Dareios eller Darejaves, då organiserar kungen om hela riket. Och i det nya riket där får då profeten Daniel en högt uppsatt position, vilket inte gillas av rikets högsta ämbetsmän som konspirerar mot Daniel, med påföljden att han måste straffas av kungen därför att han har bett en bön till Herren. Och det är där dagens text kommer in, ur Daniels 6:e kapitel, verserna 16-22. På kungens befallning hämtades nu Daniel och kastades i lejongropen. Kungen sa till honom: den Gud som du ständigt dyrkar må rädda dig. Sedan drog man fram en sten och lade den över gropens öppning, och kungen förseglade den med sitt eget och sina stormäns sigill, så att ingenting skulle kunna ändras i Daniels sak. Kungen gick tillbaka till sitt palats. Han fastade hela natten, ville inte ha någon kvinna och låg sömnlös. Tidig i gryningen steg han upp och skyndade sig till lejongropen. Då han närmade sig gropen ropade han på Daniel med ängslan i rösten: Daniel, du den levande Gudens tjänare, har den Gud som du ständigt dyrkar kunnat rädda dig från lejonen? Då hörde kungen Daniels röst: konung, må du länge leva. Min Gud har sänt sin ängel. Han stängde till gapet på lejonen och det gjorde mig ingen skada. Jag har befunnits vara oskyldig inför Gud, och jag har inte heller gjort något ont emot dig, konung. Så lyder skriftens ord. Gud, vi tackar dig. I uppenbarelseboken berättar Johannes om den syn han fick se på ön Patmos. En del av synen innehöll en stor eldröd drake med 7 huvuden och 10 horn och med 7 kronor på sina huvuden. Johannes beskriver vad som hände därnäst i uppenbarelsebokens 12:e kapitel, verserna 7. Det blev en strid i himmelen. Mikael och hans änglar gav sig i strid med draken. Och draken och hans änglar stred, men han övermannades och det fanns inte någon mer plats för dem i himmelen.
och han, den stora draken, ormen från urtiden, han som kallas djävul och satan, han som förför hela världen, han störtades ner på jorden och hans änglar störtades ner med honom. Och jag hörde en stark röst i himlen säga: nu finns frälsningen och kraften och riket hos vår Gud och makten hos hans mode. Till våra bröders anklagare har störtats ner. Han som anklagade dem inför vår Gud både dag och natt. De har besegrat honom genom lammets blod och genom sitt vittnesbörds ord. De älskade inte sitt liv mer än att de kunde gå i döden. Jubla därför ni himlar och ni som bor i dem. Men ve över jorden och havet. Djävulen har stigit ner till er och hans raseri är stort. Till han vet att hans tid är kort. Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Vi öppnar våra hjärtan och hör dagens heliga evangelium. Jag läser från Lukas evangeliet. De 72 kom glada tillbaka och sa: Herre, till och med demonerna lyder oss när vi uttalar ditt namn. Han svarade: Jag har sett Satan slungas ner från himlen som en blixt. Ja, jag har gett er makt att trampa på ormar och skorpioner och att stå emot fiendens hela styrka, och ingenting ska skada er. Men gläd er inte över att andarna lyder er, utan gläd er över att era namn är upptecknade i himlen. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det pågår en maktkamp i världen. En kamp med flera fronter. Vi ser en ökad våldsspiral i Sverige. I USA pågår kampen om en framtida president. Och i Frankrike så haltar maktbalansen. I Ukraina ser vi ännu inget slut på Rysslands fientliga invasion. Och heller inte i Mellanöstern, där våldshandlingarna istället eskalerar istället för att minska. Det pågår en maktkamp i världen mellan ont och gott, mellan sjukdom och hälsa, mellan kärlek och hat. Och mitt i denna kamp så finns vi. Mikaelidagen med sitt änglatema bär fram några bilder till tröst. Berättelsen om Daniel, som vi nyss fick en liten utläggning om. Han fanns ju i en politisk maktkamp. Och eftersom han steg så snabbt i graderna så föddes avundsjukan. Och till slut så försökte man gång på gång att få honom ifrån sin höga position som tredje minister i riket. Det gick inte. Så man var tvungen att angripa hans religiösa sida. Man förbjöd människorna i landet att tillbe någon som helst gud under 30 dagar. Den förordningen skulle snärja Daniel, tänkte de, vilket den också gjorde. Man lyckades sitt uppsåt. Daniel lät sig inte hindras, utan bad till sin Gud och ertappades, fängslades, stängdes in i lejongropen. För inte så länge sedan, ja ganska länge sedan, men så hade vi i Sverige såna här fångstgropar där man slängde ner
de oönskade, kriminella och andra, för att straffa dem. Gropen hade ett galler över. De som fanns nere i gropen och straffades, de fick göra sina behov i gropen, och de fick sin meny nedkastad genom gallret för att få sig något till livs. Ett fruktansvärt straff. Påminner mycket om Daniels grop i Mikaeli, dagens text. Och visst kan det kännas ibland när larm om krig och våld, när uppgifter om sjukdom och ångest plågar oss, som om vi också befann oss i en grop, instängda utan utväg. Utlämnade till ondskans krafter i väntan på någon form av lösning. Det känns också ibland som att den förhärskande situationen förlamar och passiviserar oss. Och även upplever vi ibland en falsk känsla av att det är ondskan som regerar och som kommer att segra. Jag lyssnade på nätet till en amerikansk pastor, han hette Dr. Jack Graham, ingen släktskap med Billy. Han var pastor eller är i Calvary Church, Oak Ridge i USA, och han predikade över dagens tema, änglarna. Och de är så kul när de rubricerar sina saker. Så hans predikanden hade rubriken Angels, Who They Are, What They Do and Why It Matters. Jag tycker det är lite roligt. Vilka är de? Vad gör de? Och varför har det betydelse? Och Graham beskriver, precis som biskop Sören gjorde i NVT här om lördagen, att vi kan läsa om änglar på 300 ställen ungefär i vår bibel. Och det är ganska trösterikt, det är nästan en gång om dagen. Hur änglarna skapade av Gud, hur de står i Guds tjänst för att beskydda oss, och hur de alltid har Gud i sitt fokus. De visar på Guds närvaro, Guds omsorg och Guds kraft. Den här Graham, han gjorde en poäng av att Psaltaren 91 och 11, som ju talar om räddning, det gjorde han en poäng av att det liknar deras larmnummer, 911. Och i det bibelordet så sägs det, han ska befalla sina änglar att skydda dig var du än går. Why it matters. Det är därför. Det är det betyder. Att änglarna är med oss och det känns som en tröst. Det gällde för Daniel i lejongropen och det gäller för oss idag. Oavsett vilken slags grop vi befinner oss i. Hans änglar ska skydda oss var vi än är. Enligt episteltexten som vi också fick höra läsas så pågår ännu den andliga kampen om herraväldet över livet. Den kampen pågår både i änglavärlden och i vår fysiska värld, och det påverkar oss i högsta grad i våra liv. Denna kamp får en återverkan på vårt liv, för den föder olika saker. Åt det sämre hållet så föder det girighet. Det föder maktfullkomlighet. Det föder okänslighet för livets nödvändighet. Men på den positiva sidan, det som vi längtar efter, så föder det värme, närhet, kärlek och generositet. Och kanske inte minst fred.
Det berättas i Apostlagärningarna 12 att kung Herodes var irriterad över den lilla församlingens framgång i bygderna. Han låter därför halshugga Jakob, Johannes bror, och han får hejarop ifrån folket. Och då känner han att då kan han ta i lite till. Så han låter fängsla Petrus, därför att han har ju någon slags uppviglande verksamhet som Herodes inte alls är förtjust i. Petrus förs till fängelsehålan. Han kedjas fast i sin håla. Kanske inte var en grop, men dock en håla. Och sen sätter han fram en onödigt stor vaktstyrka, kan jag tycka. 4x4 man som ska skydda eller som ska vakta Petrus. Det är lövhyddohögtid. I och med det så är det mycket folk i rörelse. Och Herodes vill inte ha några överraskningar. Lite som för Daniel i lejongropen, så är Petrus fast med ingen möjlighet, mänskligt sett, till räddning. Det som sen händer är ju precis tvärtom. Petrus får änglabesök. Mikael i dagens ena bibeltext berättar hur Petrus väcks av ängeln som säger: skynda dig, stig upp, klä på dig, svep om dig manteln och följ mig. Och kedjorna rasslar av Petrus. Portarna öppnas, vaktsoldaterna liksom sover. Och Petrus tar sig oantastad ut på gatan. Och därifrån får han klara sig själv. Samspelet mellan Petrus och ängeln fungerar så att det som är omöjligt mänskligt sett, det ordnar ängeln. Och det som är möjligt för en människa, det får Petrus sköta själv. När de onda krafterna är i rörelse, så sa jag inledningsvis att man kan få en falsk upplevelse av att det är det onda som är den makt som har övertaget. Det känns så ibland när vi läser våra tidningar, när vi sätter på tv:n och får alla budskap om det elände som just nu världen utsätts för. Det verkar som att det onda har övertaget. Men det är ju inte så det är. I våra liv, i mitt liv, i era liv, så händer det ju då och då att vi hamnar i lejongropen. Rädslan och oron för den omständighet som vi kanske hamnar i griper tag om oss. Och vi vet verkligen inte hur vi ska klara av att möta framtiden. Oron tär. Jag tänker att det är då som vi, likt Daniel, Petrus och många, många fler, få lita till änglavärldens kraft. Vi får slå larmnumret till himlen. Himlens 911. Han ska befalla sina änglar att skydda dig var du än går. Eller varför inte journumret 5015. Saltaren 50:15. Ropa till mig när du är i nöd. Jag ska rädda dig och du ska ära mig. Det vi får vara med om oavsett omständigheterna, så är det att vi aldrig är utlämnade åt ondskans kraft. Ondskan har inte sista ordet. Det som är möjligt för oss människor att göra, det får vi också göra. Och det som är omöjligt för människor att göra, det ordnar änglarna. Vi får gå i sällskap med änglarna och vi får sjunga med dem. Och hur var det hon sjöng, Eva Dahlgren? Det bor en ängel i mitt rum. Amen.
Låt oss stå upp och bekänna vår kristna tro. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Tack Thomas. Idag börjar insamlingsperioden för Svenska kyrkan i utlandet som vi benämner SKUT oftast. Den pågår från och med idag fram till Allhelgona och vi vill lyfta fram det. Thomas har jobbat i utlandskyrkan och han ska få berätta strax om någonting därifrån. Det finns fler här inne. Ni som har jobbat i utlandskyrkan, kan inte ni resa på er så vi får se vilka ni är? Sven och Ingegärd, ja. Ja, Sven och Ingegärd. Vi var ju inte direkt i SKUT, hustrun och jag, men vi var i alla fall i Japan för kyrkan och jobba. Alltid något. Alltid något. Ja, precis. Men Thomas, jag bad dig att du skulle lyfta fram något exempel. Ja, gör det. Det finns ganska många exempel i mitt liv. Jag var på 90-talet på Palma de Mallorca ett år och nu i vintras så var jag på Gran Canaria i kyrkan i San Agustin. Men det jag tänkte
berätta om det är att många som kommer ner till platser utomlands, de blir väldigt svenska. Mer svenska än hemma. Och därför är den här mötesplatsen otroligt viktig. Svenska kyrkan har ju alltid öppna dörrar. Och det finns alltid en kopp kaffe och det finns alltid en pratstund. Och det finns alltid gudstjänst. Det är gudstjänst varje dag. Man har morgonböner och mässor. Och på söndagarna firar man stor gudstjänst förstås. Det jag kan berätta om senast, ett exempel på hur man fångar upp en människa som bara råkar hamna i Svenska kyrkan innanför våra dörrar, var en kvinna som kom i 40-årsåldern. Kom ner i november månad förra året. Kände ingen på ön, men dök upp innanför våra dörrar och var skör, sliten och tärd, såg vi ju. Efter några dagar så hade vi samtalat med henne några gånger, från återkom flera gånger. Och till slut så förstod vi att det här är en människa som bara hamnat här nere. Och har en ganska så stökig bakgrund med en långtidssjukskrivning. Trots sina få år i livet så hade hon varit i princip utbränd i 10-15 år och legat i fosterställning hemma i en säng i Sverige. Hon hamnar hos oss och vill lära känna henne mer och mer. Och hon visar sig att hon hade möjlighet att hjälpa oss lite i köket. För hon hade en gång i livet gått en restaurang- och köksutbildning. Så hon tyckte om att baka, visade sig. Så hon kunde hjälpa oss i köket en dag i veckan med att vara där. Allt eftersom tiden gick så blomstrade hon upp. Hon såg frisk och kry ut. Hon tyckte om livet. Hon gick gärna i kyrkan, även på gudstjänster, och inte bara för att komma in och prata. Och hjälpte oss, som sagt, i flera månader. Den här kvinnan fick så småningom jobb där nere. Hon blev alltså upprättad tack vare att hon hade någon att vända sig till och några som förstod att det här måste vi ta hand om och hålla henne bakom ryggen. Det är bara ett av många, många, många exempel på vad viktigt det är att vi har lokaler och verksamhet ute i världen. Skut har ju fått mindre budget. Kyrkomötet var måste och tvungen att dra ner väldigt mycket pengar förra året. Det innebär att många av de här kyrkorna hänger lite i luften. Man kanske inte har råd att ha kvar lokalen. Och har man inte råd att ha kvar lokalen, då får man heller inte det här ögonblicksmötet på samma sätt. Så kyrkan i utlandet kommer behöva mycket kollekt i framtiden. Det är sant. Utlandskyrkan är viktig eftersom den ger möjlighet för svenskar utomlands att leva ett kyrkligt liv på sitt eget språk och få kontakt med andra svenskar. Och slutligen, många svenskar har hittat vägen till en egen relation till Gud i någon av Svenska kyrkans utlandets församlingar, som de sedan tar med sig när de flyttar hem till Sverige. Så säger biskop Erik, som är biskop för utlandskyrkan, finns normalt i Visby. Så, vi anbefaller kollekten idag, som ni kan swisha eller lägga i korg vid utgången. Och det varmaste, Skut behöver varenda öre faktiskt som de kan få. Så vi är tacksamma för er generositet. Thank you.
Låt oss be i vår kyrkas förbön. Gud, du som vill leda oss närmare dig, närmare varandra och närmare oss själva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, sänd dina änglar till kamp för ljuset och sanningen i världen. Vi ber, låt allt som är emot dig, allt som är ont och som gör ont, försvinna, så att världen blir god att leva i. Stå vid sidan av varje människa som vill väl och gör gott, också när det är farligt. Tack för du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, din kyrka vill kämpa den goda kampen. Den Mikael, Gabriel och Rafael och alla andra änglar. Vi vill hitta de bästa vägarna att strida för det goda. Vi vill söka efter fredens sätt att kämpa. Vi vill använda det vapen som inte gör ont, utan gör gott. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, när vi är rädda finns dina änglar osynliga vid vår sida. Vi får lägga våra liv i dina händer, trygga och utan oro. Vi får gå ut i världen och göra gott med din kraft bakom oss. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för vår biskop Sören och för vårt stift, med alla församlingar och all verksamhet som finns här. Vi ber för möten mellan oss människor, för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. I Borgogemenskapen ber vi idag särskilt för kyrkan i Wales, för Swansea och Brecon Stift, för biskop John Lomas, och för kyrkan i England, för Leicester Stift, biskop Martin Snow och biskop Sayo Matalali. Gud, vi ber för dem som döps i vår församling, för Olivia. Låt henne växa i tro. Välsigna och bevara henne och hennes familj nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss. För Leif Gunde Eriksson i en ålder av 86 år och 6 månader. För Kerstin Marianne Holm, 85 år, 1 månad och 22 dagar. För Karin Ingrid Jansson, 80 år, 4 månader och 11 dagar. Britt Louise Svensson, 77 år, 7 månader och 11 dagar. Och för Nils Gunnar Vidskär, 63 år, 11 månader och 4 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Gud, för änglar som med kraft och styrka kämpar för livets och ljusets seger. I Jesu namn. Amen.
Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är ditt eviga ord som går ut över jorden för att möta människor och gripa in i deras liv. Över hela jorden sker under, då människor känner igen din son, vår frälsare. Av honom lär vi ditt namn som är Fader, och ser i honom din kärlek. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Välsignad är du, allt levande skapare. Välsignad är du, Herre över rymd och tid. Välsignad är du, alltings ursprung och mål. Du som är som en moder och en fader för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus, som du har sänt att tjäna och ge liv, att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död. I sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag som du bestämt. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät. Detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor. Låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt. Skänk oss genom Jesu Kristi kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son, här i vår mitt, den nya människan, vår framtid och vårt hopp. Genom honom välsignar vi dig.
I din heliga ande vill vi prisa ditt namn idag och alla dagar från evighet till evighet. Amen. Vi ber tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, allt är tillrätt. Thank you.
Vi har nu tagit emot Jesus, vår frälsare, befriare och vän. Och han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för att du låter oss som delar bröd och vin också dela kärlek och lidande. Hjälp oss att vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus nu och alltid. Amen. Låt oss tacka och lova Herren. Halleluja, halleluja, halleluja. Ta sig emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Oh.
Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.